Välkommen för den här del 3 då av 3.1 som heter geometriska satser och bevis. Och den som vi ska gå igenom är ju teckna geometriska uttryck. Och i sidan 118 och 119 av din bok, då hittar du den här kommer du ihåg. Och det finns alla möjliga former av geometriska figurer. Och det är den som vi ska använda i det här att teckna geometriska uttryck då. Så till exempel den här ser du att det är teckna ett uttryck för orgen av kvartcirkeln. Så cirkelns orge är ju, vi har radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Och vi har ju radien är 6x där. Så orgen för den här nu då är ju 6x upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Dividera med 4. Varför just 4? Jo, därför att det är en fjärdedel. Så vi har 36x upphöjt till 2 pi. Genom 4 så blir det 9x upphöjt till 2 pi. Nästa. Teckna ett uttryck för orgen av de blå områdena. Vi ska titta på de blå områdena. Så här är ju 3x. Och hela är ju 7x. Det betyder härifrån är ju 4x. Så om vi skulle titta först på den här. Den där är ju, vi har 8x. Varför det? Vi har x plus x är ju 10x. Så vi vet nu. Orgen för den triangel först. Vi har basen 8x multiplicerat med 4x genom 2. Okej. Och den addera med den rektangel. Vi har 10x addera med, multiplicerat med 3x. Så har vi, den här är 2, så har vi 16x upphöjt till 2, addera med 30x upphöjt till 2. Så har vi 46x upphöjt till 2. Vi ska titta på den andra då. Så den lilla, vi säger orgen av det vita, är lika med 2x upphöjt till 2, det betyder med pi, så har vi 4x upphöjt till 2 pi. Orgen för den stora, nej varför vi, orgen, inte orgen ska det vara. Jag tar bort den. Jag fattar inte varför jag gör det vidare. Så orgen där, orgen. Av den stora, så om vi tittar, den här är medelpunkten, så det måste vara 2x till där. Så radien måste vara 4x upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Det är 16x upphöjt till 2 pi. Så för den blåa då, så har vi orgen till den vita. Nej. Stora. Subtrahera med det orgen för det vita. Så har vi 16x upphöjt till 2pi. Subtrahera med 4x upphöjt till 2pi. Där är 12x upphöjt till 2pi. Okej. Det var inte så mycket för den tredje. Ska vi titta på nästa då egentligen nu då. Men innan du fortsätter för det nästa så det finns sidan 120 till 121 den här. Då tittar du på 31, 23 till 31, 35. Gör du först innan du fortsätter för den här nästa.
Jag ska inte... Ah, vi gör så. Vi ses sen till fjärde del. Den heter... Fjärde delen är geometriska bevis med area och volym. Vi ses då.